restaurangbesök kan vara en gudomlig upplevelse. Att bli serverade välkomponerade maträtter, få dricka goda viner och hela tiden bli upppassad. Ah, det är som en romersk dröm som går i uppfyllelse varje gång man slår sig ner till bords. Jag äter i stort sett alla målmat ute och det handlar om att jag äter när jag blir hungrig. Det är inget jag planerar. Och framförallt så måste man alltid veta vad det är man beställer. Idag ska Bobbo få äta en middag han sent kommer att glömma. En middag som kommer få honom att inse att ett restaurangbesök är njutning för både gom och sinne. Bobbo ska få ett smakprov av kronprinsessan Victorias och prins Daniels sagolika bröllopsmeny. Goda än så blir det inte. Jag tänkte vi skulle äta här helt enkelt. Det här är frågan om svensk restauranghistoria. Det här är ju ett nationalmonument. Men om vi kommer in i den här lokalen så känner man att det andas historia på något sätt. Det är tufft. Själva miljön utstrålar ju kultur med sina fantastiska ekpaneler, takmålningarna, de fantastiska lamporna. Ja, det är från 1895 och sen restaurerades 1961 under Tore Wretmans tid. Vad är det här då? Vad det här är? Det jävlar vad tung den var. Ja, det här är... Shit, den håller på att följa med bakom. Ja, absolut. Detta är en trancheringsvagn. Där ligger vanligtvis en saltimbakad entrecote som säljs direkt på bit i såna tjocka skivor. Serverar med den utsökta skin. Oh. Då är man hemma. Men det är bra, då kunde man ju påpeka direkt att man fick för lite sås då när man stod bredvid. Det kan man ju inte idag, tyvärr. Nej. Hur önskar ni inleda den här middagen? Gärna med ett glas champagne. De sätter fart på smaklökarna. Som sig bör i dessa lokaler. Champagne för maten. Ståtligt och fint ska det vara. Nu kommer ett moment här som är en jävla mardröm på restaurang. Man ser hur folk lider. Ska låtsas tycka, åh, det här smakar bra. Du ska godkänna vinet. Jo, jag vet. Det är ju lite sådär trams. Vad skulle kunna hända med det? Jo, vad som skulle hända bara att du godkänner vinet och ser det korkat. Och då sitter du där med dåligt vin. Ja, du tog fel sort helt enkelt. Utsökt bra. Den här champagnen var inte så där bäsk och sur som det brukar vara när man någon gång har fuktat läpparna med skiten. Men den var god. Den funkar. Hur äter man på slottet på andra sidan strömmen? Och speciellt när man har bröllop? Jo, då äter man det här. Det handlar om landröding med örttäcke, pocherat vaktelägg, grön sparris och rödbeta från Stenhuset gård. Nu är det viktigt att man vet var saken kommer ifrån. Det tar ju längre tid att läsa än vad du kommer att göra och äta. Det är jag helt övertygad om. Bonjour, och vad vackert. Tack. När rödingen kom in så var det ju det var en väldigt vacker bit fisk som var perfekt tillagad, lite lätt. Ljusröding, rosa i mitten och sedan dessa grönsaker som liksom låg som en ram. Det blev en tavla. Det blev miro. Det blev miro helt enkelt. Är det här förrätten eller varmrätten? Ja, det här är varmrätten. Det är varmrätten. Skojar du med mig? Mm. Köttbit med pommes frites och bearnaise skulle ju vara bra mycket mer vattenframkallande i mungipan kan jag säga. Är det här nu exakt det som de käkade på bröllopet? Ja, det är exakt. Vi kan tänka sig. Du sitter vid sidan av kronprinsessan Victoria. Ni äter just det här. Och vad säger du till henne då? Fan vad gott det var. Ja. Och vad är det här lilla plattan här då? Det är choklad. Det är choklad här? Ja. När jag fick se desserten så tänkte jag, den är ju större än varmrätten. Desserten är ju väldigt vacker med sina pastelliga färger. Och de här små marängerna. Charmigt. Mm. Vad tycker du? Fan, det var grym den där. Wow. Vad sa han att det var? Rabarber i? Nej, Peter. Jo, rabarberfylld. Jordgubben. Vad ska du med gaffeln till?
Ja, man vet det. Den kan vara bra att ha. Tro mig, du behöver inte. Det här är ju bara att köra. Den ligger där för något. Ja, exakt. Helt onödan. Mm. Det här är ju grymt. Och så ta en liten vinsnoff också. Ah, som man så gärna glömmer bort. Mm. Skallar vi oss så här, eller? Inte hela på en gång, utan en liten snuffs bara så här. Bara så här larvigt, fukta läpparna. Vad gott. Okej. Med risk för att låta som en sportkommentator. Inramningen hela dagen var perfekt. God mat, perfekt sällskap, minne för livet. Visst har vi käkat hyfsat idag? Mycket bra, mycket bra. Ja, skål. Nu kör vi. All right. Skål. Tack för att du har det här. Ja. Tack för sällskapet. Detsamma. Hela upplevelsen har ju en härlig gastronomisk nivå på. Och jag blir glad när Bobo uppskattar det här.